Nu är det din tur. Nu får du. Nu får du säga. Ja. Jag väljer nummer 5. 5. Ja. Du. Jo, det är det med det. Ta den då. Ta den. Då har vi ett litet förslag på du. Jaha, ja. I dur, dessutom. Vad hittar ni? G-dur. Den går så här. Ja, så du. 1, 2, 3. Howdy cowboy, visa nu vad har du på din mack. Jag behöver fylla skafferiet på min frack. Tuggummi, choklad och snus och chips, en låda dräck. Skulle jag bli glad om jag fick. Jag drar min truck driving song, min lastbil köra sång. För jag har sån smak för bilar med flock. Jag drar min truck driving song till 4 meter lång. Och jag tackar Gud för countryns alla ljud. Och om låten blir för tråkig, ja då tar det kallt. Ja då blir jag tonart och höjer ett halvt. Jag tonar och höjer ett halv. Jag höjer ett halv. Ja, det pengar så det som blir över och sett in. Så att du kan köpa dig en truck precis som min. Det finns mer i världen än en smörgro på en mack. Jag höjer ett halv, jag höjer ett halv.